och välkomna till Topics. Är det inte rätt så fantastiskt ändå hur den digitala världen aldrig står stilla? Men det gör det också ganska svårt att hänga med i alla uppdateringar och förändringar som faktiskt sker. Till och med för oss som jobbar i det dagligen. Så därför snackar vi på Top Visible digitala nyheter varje dag. På vår blogg och nu mer här på YouTube. Så vill ni hålla er uppdaterade, glöm inte att följa oss på vår YouTube-kanal. Jag heter Caroline och med mig idag har jag min kollega Magnus. Hej! Hallå! Vi kommer grotta ner oss lite mer kring SEO och content marketing idag. Vad är det vi kommer ta upp? Idag tänkte jag att vi ska ta upp tre ämnen. Vi ska prata om BERT, vi ska prata om länkattribut och vi ska prata om URL:er som inte visas lika mycket. Just det. Det här är ju faktiskt väldigt intressant, för det var ju som senast i fredags förra veckan som Google lanserade den här största förändringen på 5 år kan man väl säga, som vi kallar för BERT. BERT, ja, som då står för Bidirectional Encoder Representations from Transformers. Det var inte helt lätt. Nej. Och det är därför vi säger BERT, så vi håller oss till BERT. Ja, men det kom i fredags och det blev ett himla ståhej i vår värld, i SEO content-världen. Och vad är då BERT? BERT, det handlar om språkteknologi. Och man har utvecklat det under en längre tid och det har varit öppet faktiskt redan förra året. Så var det som en del i en sån här open source-variant där man kunde faktiskt gå in och testa och bidra. Och syftet med det här är att Google vill förstå vad är det vi skriver? Vad är det vi svarar på? För att vi använder ibland ett ord som kan vara dubbeltydigt. Och det kan bli väldigt trubbiga svar. Så den här BERT, det den gör att den går in och gör bättre analyser av vad är det vi försöker svara på. Så att det kommer bli högre kvalitet. Och det har ju testats rigoröst. För det är inget nytt. Det har verkligen testats. Och det blir bättre träffsäkerhet. Det har egentligen ingenting med rankingen att göra. Utan det den gör är att den går in och tittar på texten, tolkar prepositioner. Den kan till och med tolka känslor som man har när man skriver. Den kan säga, den som har skrivit, är den arg och så vidare. Och sen så tar den fram alternativ och sen kickar då alla andra signaler in och bestämmer vem som kommer 1, 2 och 3. Så det gör inte BERT, utan BERT tolkar och vill presentera det mest relevanta. Just det. Och det här är en mjukvara och den har alltså, som sagt, testats. Den har börjat rullas ut på det engelska språket. Omfattar även featured snippets och vi vet inte när den kommer till Sverige. Nej, vi får alltid vänta lite längre än de andra. Är det någonting som vi kanske kan tänka på inför den kommande lanseringen i Sverige? Spontant tror jag att när vi skapar innehåll så ska vi tänka på vad är det jag vill göra med det här innehållet? Ska jag svara på en fråga? Vad är det mitt huvudbudskap? Det tror jag vi ska ta med oss, så får vi se. Vi får se när vi ser det i verkligheten. Men det är väldigt spännande och det blev väldigt highlightat här i förra veckan. Som att det här är något nytt och det kommer revolutionera. Det sägs också att det påverkar ungefär 10% av sökningarna. Coolt, vi väntar helt enkelt. Så länkattribut. Vi har hört en hel del om nofollow den senaste månaden. Vad händer med det? Nofollow, vi tar... Det är en, man lägger på en liten tagg på alla utlänkar som man har till andra webbplatser. Och det gör man, har gjort i 15 år, när man inte vill premiera någon annan, när man inte vill ge dem en så kallad ranking credit. Man vill inte stärka dem på Google, men man vill nämna dem och man kanske vill länka till dem. Då har vi jobbat med nofollow, ganska trubbigt. Nu har Google infört 2 nya, plus att de har ändrat definitionen på nofollow. Just det. Så dels, om vi börjar med de 2 nya, så finns det en som heter Sponsored. Sponsored används, just vad den säger då, det är när man ingår ett samarbete med en bloggare eller någon annan typ av samarbete. Då ska man använda den och för egentligen bara visa att vi har ingått samarbete och rent moraliskt så är vi öppna med det. UGC, User Generated Content. Den bör man användarna. Användarna kan tillföra länkar. Vi har exempelvis forum och kommentarsfält. Och det gör ju inte användarna, utan det får ligga förprogrammerat. Att all den som läggs in här, all text, det kommer bli... Kommer det en länk så blir det UGC.
Det sista, då har vi då nofollow som ändras. Tidigare har det varit ett direktiv, man talar om för Google att nu är det så här. Nu går Google in och säger okej, vi ser vad ni vill. Vi tyder det och vi tolkar det som en hint och sen får vi se vad vi gör. Mm-hmm. Så innan var det ett direktiv, mm-hmm. nu gör de som de vill. Mm. Okej, okay, spännande. Mm. Sen har vi en sista nyhet och det gäller URL:en. Som har varit uppe på tapet här under bra länge och nu ser vi att Google testar och till och med faktiskt har slutat visa URL:en emellanåt. Just det, det har vi sett någonting utav. Mm. Vet du varför? Mm. Nej, berätta. Troligtvis har det att göra med att vi är fler och fler som söker via mobil. Mm. Och då ser vi oftast inte hela URL:en, vi ser oftast bara en domän. Mm. Så det är väl lite grann i det här testandet och Google har pratat om det här för att det är inte så viktigt längre när vi söker via mobil. Så vi får se var vi landar, om vi kommer att se en URL överhuvudtaget eller bara en domän eller ingenting alls. Vi får se. Mm. Intressant att följa. Är det så att ni inte får nog utav digitala nyheter så har vi ett litet bonustips till er. Det är så att Google har kommit igång med en kanal eller spellista, eller vad vi ska kalla det, där de pratar om digitala nyheter lik detta. Så in och följ Google Search News. Vi vill ju också väldigt gärna höra era tankar kring alla uppdateringar som sker. Jättegärna om BERT och allt annat intressant vi har pratat om, så kommentera och glöm inte att följa oss på vår kanal.